i det så har jag finns en kanal med tror att det är posture. Det är viktigt att se det men till att påsken är att vi tar posture till att Jesus döje. Tar det en skum Passover som är ta och god fri ut från Egyptalandet och Jesus döje för och det han utfri och från valde det hans till en avlag i himlen. Och ta det posture där man vet kanske och familjen pintelösen där vi golon och grönon som ger att påskaligt och hyggligt så är och det då är kanalen. Vi för att göra något kreativt och alltså till att bruka för en tur i fjörarna och hämta några gockor, hämta några flyger så därför är det jätte här. Inte det en go posture och till så jag kan video. Bye.